I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Välkommen till att delta i vår helgmålsbön inför söndagen före pingst härifrån Örgryte gamla kyrka. Från profeten Zakaria så läser vi: den dagen ska det inte längre finnas någon kyla eller frost. Det ska vara en ständig dag. Herren vet när han kommer, och ingen växling mellan dag och natt. Utan när kvällen kommer ska det vara ljust. Den dagen ska friskt vatten strömma ut från Jerusalem, hälften mot östra havet och hälften mot västra havet. Sommar och vinter ska det vara så, och Herren ska vara konung över hela jorden. Den dagen ska Herren vara en och hans namn ett enda. Vi är precis i början av det som vi brukar kalla för pingstnovenan. De 9 dagarna emellan Kristi himmelfärds dag och pingstdagen. När lärjungarna vakar och ber inför det som Jesus har utlovat om hjälparen, den helige Ande som ska fylla människan och kyrkan med kraft. Varje stund finns hjälparen hos oss och påminner oss om allt som Jesus sagt. Det är ett tilltal om relation, om tillhörighet, om vår identitet, vilka vi är. Men också om riktning i vardagen, om en verklighet
Men en verklighet som ibland är svår att sätta ord på, förstå, men som inte är obetydlig för det. Det finns en berättelse från vardagen som jag själv faktiskt ofta återvänder till, som utspelar sig för många år sedan i Sydafrika när en demonstration emot apartheidregimen har ställts in av makten. Och Desmond Tutu, då ärkebiskop, kallar istället till gudstjänst och öppnar upp St. George-katedralen i Kapstaden för att protestera genom bön och lovsång, genom att tillsammans söka Gud. Och de protesterar på det sättet mot en ondska som förgiftade en hel nation och förtryckte människor på ett brutalt sätt. Och jag tror att de gör det för att Guds röst ekar inom dem. Den helige ande talar. Systemet som de protesterar mot är orättfärdigt. Förtrycket är orättfärdigt. Och när hjälparen talar så blir det ofta en protest emot ondska. Och där i St. George-katedralen, omgiven av hungrande och av bedjande människor, så står också makten ut med kyrkväggarna, beväpnade soldater och människor som spelar in precis vartenda ord som Desmond Tutu säger, för att kanske använda emot honom. Och där, mitt i den här gudstjänsten, där ingenting vittnar om att förtrycket förminskas eller blir mindre, så vänder sig Desmond Tutu till soldaterna, till de som är maktens budbärare, och som med stadig röst så säger han till dem: ni har redan förlorat. Anslut er till oss. Och i församlingen så steg jublet och lovsången. Jag tänker att det var den helige ande som gav Desmond Tutu hans röst. Och en församling fyllda av tro på löftet att det kommer en annan dag, som vi läste om hos profeten Zakaria. Det är en tro som fylls i oss när vi lyssnar till det löftet som den helige ande talar till oss om. Där vi påminns om det som Jesus har sagt. Det är en tro som föder mod och handling. En riktning i våra liv om att göra det goda. Att våga stå upp. Idag i vårt samhälle så kan vi inte undgå att lyssna till alla förfärande berättelser om männens våld emot kvinnor. Och det ofta i nära relationer där man ska få lov att känna sig extra trygg, buren och sedd. En orättvisa som förgiftar också vårt samhälle. Men det finns så mycket som den helige ande vill tala om. Och alltid med kärlekens röst. Och inte så sällan så fyller det oss med protest, en riktning och ett mod. Låt oss i pingstnovenan få vaka och vänta, att be om att hjälparen kommer till oss och fyller oss med riktning i våra liv. En kyrkans röst mitt i vår tillvaro. Låt oss be. Kristus, du vår älskade, dig som vi krampaktigt klamlar oss fast vid. Ur djupet av ditt innersta söker du oss och kallar oss att i kärlek komma till dig. Väck i oss frimodigheten om att du ständigt kommer åter och genom oss med kraft förändrar världen.
Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.